Jaha, god morgon, Thomas här. En del frågar vad jag gör. Ja, ibland gör jag alldeles för lite tycker jag. Jag skulle vilja ha lite mer att göra. Jag är utbildad hälsopedagog, komplementärmedicinsk terapeut. Det innebär komplementär. Jag kompletterar alltså landstinget. Ibland är jag alternativ för att jag är istället för. Använder mig av kinesisk medicin. Akupressur, mera inte akupunktur. Jag gillar inte nålarna. Akupressur. Ledjusteringar. Jag har gått kort kurs i kiropraktik. Jag har olika masters i healing och så vidare. Och sen har jag under de senaste 20-25 åren haft väldigt många samtalsklienter kan man säga. Samtalsterapeut är ju en titel som är legitimerad, så den får jag inte säga. För jag är inte legitimerad. Men jag har haft många, många klienter som bara, som behandlingstekniskt vill ha ett samtal. Ibland så gör jag behandlingar i emission, den där känslan som ni bråkar med, som pågår. Jag har utbildning i tapping eller EFT, Emotional Freedom Technique, så att det är en akupressurmetod som man förändrar känslor med. Så egentligen så senaste tiden så har det blivit mer och mer samtals coachning kan man säga. Känslocoachning, tankecoachning. Men det är också behandlingar då. Dåliga ryggar eller onda knän eller dåliga magar eller ont i huvudet. Eller vad som helst. Eller pälsdjursallergi är inte så svårbehandlat. Lite om mig. Människor. Vi gör ju inte alltid det bästa för oss för att hålla oss så friska som möjligt, för att hålla oss så sunda som möjligt. För att, och då kan man ju fundera på vad ska jag äta, hur ska jag motionera, för all del. Kroppen är till för att röra på sig, absolut. Den är byggd för en viss typ av rörelse. Den starkaste senan i kroppen sitter i hälen. Den största leden sitter i knät. Den största muskeln sitter i rumpan. Och om du kopplar ihop de där delarna så är kroppen till för att gå. Gå, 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 gå och springa. Men gå är människan bäst på. Av alla djur som finns på hela planeten. Människan springer inte snabbast. Den är inte starkast, den hoppar inte högst, den hoppar inte längst, den kastar inte längst, eller ja, du vet. Det finns djur som bräcker människan i alla saker utom uthållighet. Du kan jaga vilket djur som helst genom att gå. För en människa orkar gå i flera dagar och djur orkar inte det. Så människan är till för att gå, promenader och springa ibland, hoppa ibland, studsa ibland och så vidare, motionsmässigt. Men det viktigaste är att du gör den form av rörelse som du finner behaglig, skön, kanske utmanande också för all del. Rent motionsmässigt, alltså rörelsemässigt. Men vår hälsa beror otroligt mycket på tankeförmåga, tankestatus.
våra tankar, den här klumpen vi har högst upp i hjärnan är väldigt powerful, vad heter det? Kraftfull. Otroligt avgörande för hur du mår. Fantastiskt avgörande. Alltså det finns inget som är så avgörande som hur du tänker. För och känslan berättar för dig vad du är övertygad om. Om du tycker det där är oroligt, jag är rädd, jag är ångest, jag är oro, ilska, frustration, depression. Handlar om hur du upplever världen genom värderingar. Dina värderingar som är tänkta, föreställda scenario. Och du vet, det är inte alldeles enkelt att jobba med hur att känna. Jag kan hjälpa dig att känna någonting annat för ett minne, för en tanke. I en handgriplig teknik så kan jag alltså, med en akupressurteknik, så kan jag få dig att känna någonting annat över ett minne till exempel. Men det är inte lätt själv att göra det. Det finns egen teknik i vad beträffar tapping och EFT. Men jag menar det att den energin som är du går runt. Och då litar man ju bara på att du knackar på rätt ställe och tänker på rätt sätt medan du knackar. Men jag som inte har samma energi som dig, utan har lättare för att ta in den energin som jag tror att du vill ha. Och därför så kan jag hjälpa till energetiskt i knackningen och förändra din känsla. Då innebär det inte att jag lägger en känsla som jag tror du vill ha, eller alltså egentligen som att jag bestämmer din känsla, utan egentligen ger jag bara kärlek. Neutral. Ovärderlig kärlek. Ovärderande. Icke-dömande. Och det är ungefär det du kommer känna när jag är klar med dig. Ofta är det så. Ofta är det så. Det där var en parentes, just det där med knackningar. Men så ibland använder jag en manuell teknik för att få dig att känna någonting annat. Och då få lite distans och liksom, så att man kan titta på sin situation med lite sundare ögon, tror jag. Men tankeförmågan hos den människan är otroligt kraftfull och avgörande för hur du upplever ditt liv. Alla djur har den förmågan, inte i samma grad, men hundar och katter till exempel kan du se att de föreställer sig ett problem som inte finns och att de reagerar på någonting som egentligen inte är hotfullt. Men du kan ju skrämma en hund liksom genom, och jag rekommenderar inte dig att göra det. Du ska absolut inte skrämma dina djur. Men du kan lägga fram en gurka bakom en katt, och när den ser den så blir den rädd för att den ser inte att det är en gurka. Och en gurka är ju alltså inte ett problem, utan det är en föreställd problem. Så de blir ju rädd av samma orsak som människor. Människor, om du hoppar fram bakom ett hörn och så buh, det är helt ofarligt, men en del blir ju livrädda, va? Och så vidare. Så att även djur har ju brottningar med sin värdering.
Men människor har det mer än något annat på den här planeten. Så vi föreställer oss någonting och sen så reagerar vi på det. Så känner vi någonting, vi föreställer oss, och den känslan som du får när du föreställer dig ett problem eller en situation eller vad som helst, den berättar för dig vad du har lagt för värdering i sak. Så att säga. Igår så pratade jag om, frågasatte jag ju om livet är rättvist. För att det är många som lider. Men då är det ju så här att om vi ska påstå att livet är rättvist, så måste vi då acceptera några saker. Att ingen händelse någonsin äger en egen värdering. Utan att vi lägger värderingen på den. Ingen situation, inget liv, ingen verklighetsbild äger en värdering. Ingen händelse äger en värdering. Så måste vi se det. Så att jag lägger bara en värdering. Om jag krockar och bryter ryggen och eller blir påkörd av en rattfyllerist och blir sittande i rullstol resten av livet, så behöver inte jag ha en värdering på det. Utan det handlar om min tanke, om vad jag tycker om det. Så att jag skulle kunna, jag har fortfarande möjlighet att tycka att livet är fantastiskt. Och finna en mening med att detta hände och så vidare och så vidare. Och så vidare. Så att men jag påstår ju också då att det är fan inte lätt alltså. Det är inte lätt att bara liksom, om man skulle känna sig orättvist. Om man skulle känna att man råkar ut för någonting. Om man skulle känna att det finns någon annan som spelar roll. Det är inte bara jag som har skapat min verklighet, utan det är något annat. Du vet, om du känner så jag förstår det. Och du vet, man kan ju fråga sig, man kan ju tycka då att vad är Gud för en varelse? Gud är kärlek. Kärlek är allt som är. Kärlek är egentligen inte en känsla. Kärlek är ett varande. Du är ren kärlek. Så det är egentligen inte en känsla. Känslan du har för nästa människa eller för ditt husdjur eller vad som helst. Det är liksom affektion eller det är trygghet och det är en massa andra saker. Kärlek, vi kallar det för kärlek när vi kopplar ihop tillfredsställelsen, tryggheten, attraktionen och så vidare. Det finns många. Men tappade jag bort mig lite nu? Jag kanske gjorde det. Men då att leva ett liv med helt egna värderingar. Det är inte, alltså vi är ju inlärda en massa värderingar, va? Om Gud ger er kärlek och bara tillåter oss den fria viljan. Den absolut totala fria viljan. Och allt skit och allt elände som någonsin skulle kunna hända i den här världen grundar sig på den fria viljan. Ja. Då kan man ju undra, vad är det för Gud som låter fria viljan vara så extrem? Vad är det för Gud som låter stora, fula, vuxna män våldta små barn? Vad är det för jävla Gud som låter det hända? Vad är det för Gud som tvingar människor till slaveri? Vad är det för Gud som låter människan ha sånt stort tvivel på kärleken? Har sånt stort tvivel på sig själv? Har så fundamentalt jävla låg självkänsla så att den bär sig så illa åt? Vad är det för en Gud som låter det hända? Skulle vi inte kunna frågasätta det? Det kan vi väl frågasätta. Även om när vi hittar den absoluta förståelsen, den största förståelsen för
kärleken. Så kanske vi inte ens lider av någonting alls. Men, jag undrar ibland om inte lidandet ingår i att vara människa. Jag kan tro det. Lidandet kanske spelar, har någon större funktion än vad jag har förstått. Jag påstår inte att jag lider hela tiden. Jag påstår att jag finner mycket glädje och njutning i livet. Men ibland är det svårt också. Jag kan tycka att det är lite svårt. Så är det bara. Det har varit så den senaste tiden. Jag har brottat lite med tankar och känslor. Men jag landar alltid på fötter. Jag landar alltid på fötter. All right. All kärlek till er.